Oh, nu är vi där då. Ska se, loadat klart. Ja, bra. Okej, försök, då vet vi var det rummet ligger. Så kan vi vara ännu mer stealthy. Då ska vi, om vi har en där bak och sen så har vi två där fram. Nej, det här var inte samma. Inte? Jo. Det är det samma. Vi spanar bara lite sådär. Okej, okay, som vi tänker kör nu. Jag går bakom direkt. Ja, och jag... Det finns en här ute. Det finns två... Men om... Vänta, måste man lockpicka den här eller? Bakom. Okej. Okay. Nej, det finns ett... key per... Oh shit. Oh. Okej, okay, så om de dödar en vakt... Första de gör... Jag vet var keypaden ligger. Okej, okay, ja. Om du tar upp den. Jag ska gå och hämta den nu. Nej då. Så ni bara... Om Isak försöker låta bli att förstöra allt så... Det ska funka. Ja, precis. Så. Jag är beredd att... Kasta mig... Ta väskan och kasta mig in. Om ni... Jag låser upp det. Kom upp hit. Kom hit bara annars. Ja. Jag tar väskan. När ni är redo. Men om Simon tar... Ska jag gå runt och... Skaffa keypassport-saker då? Ja, jag ställer mig här inne så... Och var beredd så säger ni bara till. Du måste lockpicka den här, men du kan nog gå upp. Men man... Jag kan gå upp och... Gå in. Ja. Ja. Men ni kanske måste ta... Sätta på masken du ska ha. Den. Ja, men jag är bara beredd på att hämta den så vi får upp... Dribb. Nej, men jag ser om man ska ha key... Saken. Men han tittar runt lite först, kanske. Mm. Ja. Men jag tror... Jag ser en vakt här som har den. Så det ser ut som han har en sån. Så jag bara skjuter en vakt. Tar den, skjuter ner honom där inne. Så är vi väldigt sneaky. Så måste du få ner... Den som har... De vid kassa. Så att de De drar jag ner direkt. Jag står liksom vid de vid kassan, öppningen där. Ja. Men... Jag är redo. Fråga. Jag tar på mig maskerna. Eller jag tar på mig min mask. Ni är på marken säger jag. Är ni dumma i huvudet på något sätt? Ni är på marken och sen så... Vad fan tog vakten vägen? Har du... Och picka locket. Jaha, oj. Någon satt liksom bredvid. You need a keycard. Ja, men jag har ju ett keycard. Nej, det har jag inte alls. Vänta. Ja, den här banken har lite annorlunda layout. Ja, det har jag. Om vi drillar det här. Ja, det... Jag tar de här två här inne. Och tie hand. Vi drillar den här. Ja, men man hämtar boxen. Har han ett passport av något slag, eller? Ja. You need a keycard. Har de kommit sig, eller? Alltså, jag tagit upp ett keycard. Nej, jag ser inte det ute. Nej, men alltså, det... Du brukar på stå... På bänken så står det... Pick up keycard. Så tar man upp det. Vad gör du uppstående? Vad är det fel på dig? Är det med att jag vattnar över här? Kommer jag kunna byta till apan? Var stod det någonstans? Det är jag. Var är det här?
go on. Civilians are in asset. You have to guard your assets. Ja, det var ju sneak idag. Här. Ja, vi behöver inte ens komma in där, så. In här, Isak. Ja, no, där behöver vi inte ens komma in. Ja, du behöver inte hjälpa mig, Isak. Jag håller på det. Jaha, ja, okej. Okay. Nu har jag svått här. Nu kommer svått på bara. Ja, det är redan sagt. Du, ner på marken. Jag får väl taja dig. Nej. 20 sekunder. Ja, på den dörren inte ska gå in på. Jag kommer att komma. Jag är beredd. Inte en människa. Ner på marken. Tack, ner på marken. Tack. Kort, jag har åka här. Där var kroppen. Jag går på taket. Där är det inte där. Jag tror det. Så, jag satt den. Okej, nu sätter vi in sammanlagt 5 kameror. Det enda vi behöver göra, du får ta på det här keycardet. Komma in här, så snabbt som möjligt. Och ner. Ja, jag vet. Det där keycardet jag tog upp, som jag tog hela timmen, det var ju... Men du, hjälpte inte. Men man ser att du, när du har ett keycard, du kan se ett keycard ligga på dig, över ditt namn. Okej. Okay. Som var kaup. Ända 70. Han gick inom dörren. Här var det mycket coolt. Var ligger han? Okej, men man kan köpa pistolen med sidan. Ja. Det är ganska konstigt. Ja. Jag ska kolla vad det här kostar. Det kanske blir lite lättare. Jag tittar lite snabbt på taket. Det var jävligt många där. Okej, jag tar allihopa. Ta varenda en av dem. Men vi är oorganiserade för att vara svårt, tycker jag. Ja, jag tror att svårt... improvisationen nog inte bra just nu i det här läget. Nej, för att svårt är ju... Vad står det för? Det heter... du förstår någonting. Någonting tactical insertment team. Okay. Ja, det är team liksom i namnet. Så liksom, tactical. Ja. Tactical. Nej, drillen har jävla bra. Jag vet, jag håller på. Ja. Ja, de är, alltså jag tittar på... Båda var det smått, eller... Igår tittade jag på så här, försökte leta efter träning och tittade så här massa här. Hur svårt jobbar och skit. Ja, okay. Och de jobbar i värsta team, alltså det enda de sa var, vi är en jättestor grupp som håller på, ja, skit. Och de här är inte en jävla grupp, de här attackerar en för att komma in. De skulle ha typ Payday 3, då...
Då hyr de in ett små team av oss som får bestämma hur bottarna ska agera. Ja, ja. Fast då ska det bli svårare. Ja, för då ska jag komma liksom i såhär 10 team och bara... Simon, försöker du ta ner snipers för de är dryga. Sen när vi ska ut alltså. Då behöver vi vara ner dem. 40 sekunder. Jag ser inte ett piss för att röka något. Där kommer ett taktikteam in. Ja. Boom! Eliminerat. Ninja. 20 sekunder. Vad sniper på oss? Ja. Nu snar lite heavy grej här. Eller 10 sekunder. Alla kommer ner. Oh shit, de har skjutit. Och jag har inte riktigt liv kvar. Jag försöker ta mig runt den. Gör det. Take the money, ja. Ja, jag fick ner den. Svårt gubbe. Men jag dog. Jag har ingen extra dörr. Nej. Jo, det är det. Jag behöver inte den dörren. Eller den dörren. Skjuta igenom. Jävlar, jag har lite liv. Ja, jag skjuter dig. Jag har släpp. Jag tar det. Jävlar, han kommer in med sköldet i arslet. Han gick med sin sköld igenom mig så jag kunde skjuta bakom hans sköld. Det var det där billigt fysikbugg. Ja, det kommer ingen på dörren bakom dig, Simon. Fuck off, de är med melee damage som jag gör. Oftast ja. Okej, okay, ska vi se. Åh, helvete. Shit, jag har dem bredvid mig. Jag håller på att drilla, eller? Jävlar, var det kommer många. Kom då. Han gick rakt igen på väggen. Oh shit, där är det. Ah, fan, dö. Alla döda, förutom en. Och det är... Botten. Botten brukar döda huvudet när man ska heala. Det här kommer inte sluta bra. Men kära Johan! Stressa till mig då! Chains! Chains! 4, 3, 2, 1, 0. Chains backade. Han var nära mig, men han vände för han såg en gubbe på den här sen banan som skulle döda. Hej! Ner mig på marken. Kom. Det är 60. Vem är du kvar? Ja, Simon, när kommer du? Om en och en halv. En och en halv. Vi bara håller oss in. Det är en minut kvar. Vad bra. Då håller vi oss där inne i en halv minut. Till Simon. Ja, det är galt, va? Japp, jag håller på liksom. Sekunder kvar. Och jag verkar inte ha någon ammo kvar. Kom hit och hämta. Nej. Jag får ingen ammo då. Får du inte? Nej. Jag tror den är slut. Ja, jag kan göra sådär jävla många gånger så jag får ingenting. 20 sekunder. Är drillen klar? Ja, drillen är klar. På med moneybag och... 10 sekunder. Nej, vi väntar på Simon.
4, 3, 2, 1. Nej. 0, 0, 0, 0, 0. Äntligen. Bra, ta en manväg så drar vi. Jag tänkte ta en karamell. Vi skulle kunna gå picklockan, han där så. Wow. Och då? Fan. Är det många? Jag har 3 stycken. Ja, det är... Och jag har inga ammo kvar, så jag måste bara kuta. Det är sniper. Ja, vi får fan ta och täcka mig då, för att jag har ett liv kvar. Nej, hjälpte han inte det ju. Oj, jag råkar kasta pengarna. Shit, var hamnar pengarna någonstans där? Jag tror att det laggar upp lite. Jag märker det, för han håller på att säga samma mening typ 1000 gånger. Ja. Och det kan hjälpa, okej. Oj, testa den här inne till honom. Ja, ja. Hej då, Johan. Hoppas vi ses någon annan gång. Jag försöker springa härifrån nu. Jag hoppar till bilen. I'm on my way och hoppas jag inte dör. Oh, precis bakom bilen, precis bakom bilen. Ja, så jävla lite liv kvar. Simon, varför? Simon, du skulle bara ställa dig vid bilen. Det var en sniper som siktar på bilen. Du skulle ställa dig bakom bilen, ja. Ja, vi klarar. Alltså han kom nu, exakt nu. Ja, men varför stod du inte bakom bilen då? Bort, det kan komma snipers på taken överallt. Bakom bilen också. Men ställ dig i bilen då. Jag skulle samla mer pengar. Nej, så, vi klarar. Nej, vi failade. Om du ser att det står fail där uppe så. Det var kul. Att jag inte kunde reviva Johan heller. Nej, om Johan skulle ha levt kanske vi skulle ha vunnit det. Jag var död. Alltså ute. Ja, alltså jag kunde ju reviva dig, men sen började allting haka upp sig av reasons. Ja, vänta, vi ska ju inte köra här. Nej. Jag vill inte köra igen. Idag, tack.